eftersom det är matchdag! Yay! Och Le Havre ljuder på sun, my friends. The rain has passed. Den där hinner man inte besöka när man är på ett VM, hörrni. Drömmar går ju. Om ni är riktigt smarta nu så ser ni någonting i bild. Fan, alltså det här, observera, det här är inte jag som har gjort. Alltså en tampa, den ser liksom inte använd ut heller. Alltså det är typ det konstigaste jag varit med om. Det är typ en dinosaurie på min spegel. Ja. Jättekonstigt. Från dinosaurier på speglar till jätter, eller? Det är väl jätter. Jag har ingen aning vad det här är för djur. Jag kan ingenting om djur, men den är jättesöt fast han är lite tovig. Åh, en oh, jävlar. En kyckling, vad heter det? Hanna. Hanna är det ju. Kan den komma hit eller? Kolla, nu kommer det. Lantgård som vi kallade det i Vivalla när jag var liten. Åh nej. Hej! Åh gud. Oh my god. Oj, den är verkligen jättenära nu. Hallå kompis. Fotbä. Jag säger de bäns. Jag har ingen aning. Ja, han gjorde där inne hos hönan. Hade de någon slags konferens eller någonting? Ja. Tippade ni matchen? Vad tror du? Har Sverige någon chans mot USA? Jag får ingen reaktion här. Du, vi får väl se. Skratta bäst som skrattar sist. Som det så vackert heter. Mm, lilla gräsätare. Vi som är på utsidan här. Oj. Nej, oh, nej. Pinnen hörru, den är inte så god. Nu ska vi gå. Geten. Vi ska döpa den till det. Vi döper den till Hope Solo. Hope Solo. Nej, bro, goat. Ja, fast det är hon ju. Målvakt i alla fall. Okej, okay, bye Hope. Bye bye. Trivs mycket bra. Absolut. Nu ska jag twittra vårat förra vlogg. Kan vi berätta lite om våra olika smeknamn vi har fått? Jossa. Ja. Hur kommer det sig att du heter just Jossa? Det har med en väldigt dålig intervjubokning att göra. Sen har vi här den här långa mannen i fram. Vad har du för en smeknamn? Jag väntar ju på den. Vad skulle du vilja ha för något smeknamn? Snusmumriken eller? Du stoppar in den här. Big push. Ja, big push. Big daddy är det väl med? Tessan då? Nej tack. Jag heter Therese. Terre? Nej, det går bra ändå. Frida Flash Olsson? Nej, Flash låter inte så bra. Det känns lite på en bil då liksom. Ja, okej. Okay. Kör vi? Ja, med gamlingarna, tänkte jag säga. Men lite så va? Lite så va? Och nu ska vi prata nej, med... Nej, jag vill ha med solbrillor. Fan. Attans. Men vi är ju efter beach. Efter beach har man briller. Så är det. Motljus det blev nu. Jag blir stressad. Ska jag göra så här? Ta mig från sidan. Jag blir lite stressad av all den här tekniken. Då glömde jag batteriet. Men det är löst nu. Det är löst. Inga problem. Jag har solen i ryggen. Och vinden. Ni vet och vågorna, de finns där ute också. Det var en sjukt fin plats. Vi är svenska fans allihopa. Vi är svenska fans allihopa. Vi är svenska fans allihopa.
Helt plötsligt så, när vi kom. Helt plötsligt så, när vi kom. Ja, och sen så bara fortsatte vi med. Skitbra, när vi kom, alla landar. Vad hände Friday? Jag högg direkt alltså. Hon sa, ni kan få en glass om ni vill och dela på. Då sa Frida direkt, får vi? Och hon tog den. Och bara högg den. Var står vi? Oj. I have two extra tickets. And I don't want to walk in with them. Okay. Do you speak English? Yeah, we speak English. I was just shocked. If you hear anybody. Jag vet inte vad som hände där. Jag blev så förvånad. Jag fattade inte att hon skulle ge bort dem. Fattade du det? Nej, jag blev väldigt nervös när hon kom fram, kände jag. Det kändes som att det var sneaky. Typ. Ja, så det var en halvvänlig själ som eventuellt ville ge bort matchen. Men inte till oss för att vi var svenska. Ja. Hon vill inte gå in med dem. Men hur ska hon hitta amerikaner som inte har mer marschbiljetter? Vilken amerikan har åkt hit? Ja, det har ju inte någon svensk heller. Nej, så då är det ju fransmän i så fall. Nu är vi inne på arenan, Frida. Och här får vi inte filma, så det här är väldigt, väldigt snabbt. Hörrni, det är dags för match. Hallå. Hallå. Thank you. Nu kör vi, säger jag. Alltså jag gör sådär typ minst två gånger bra. Du vet, jag snubblar på mina egna fötter. Så nej, om jag kommer göra en face plant snart. Alltså seriöst, då måste jag få kameran på hela tiden. Som när du gick in i ett trädföredrag. Väldigt. Det tråkiga är ju att Sverige torskar med 2-0. Ja, men ska vi vara helt ärlig, så känner jag mig inte så deppig som jag trodde när jag såg 11. Alltså då kände jag såhär, gud, det här kommer bli utkastning. Och efter 5 minuter, jag bara, oh my god. Och sen så blev det ändå 2-0. Och då blev det såhär lite hoppfullt. Du, den här äckliga arenan bakom oss, den var riktigt ful utifrån. Den var inte super imponerande invändigt heller, va? Nej. Vi är lite missnöjda med den. Ja. Vi har liksom inte ätit mat nu sen klockan 3? Halv fyra, fyra? Nej, 3. Halv fyra. Och klockan är och efter midnatt. Alltså det var verkligen romansallad som man hade brytit sönder och lagt med krutonger och ett pocherat ägg. Det var fruktansvärt. Nu ska vi hitta vår bil på den här pressparkeringen. Och sen rör vi oss igen. Så ska vi åka till Paris imorgon. Fan vad nice. Oj, vad svär, förlåt mamma igen. Förlåt Paris. Fridas mamma för att vi är så här. Vi Paris, ses i Paris. Paris. Vi ses i Paris.